Douglas. Ben de İkbal. Wenn wir heute Offred hätte Bilal Ali oder Misstänkte hätte Douglas Ornfeld, sprang er in den Ort des Smoggans mit der Mehdi Bah. Har känt varandra sen de var små. Sköt han sin bästa kompis? Ja, det verkar som det. Jag är ett barn. Jag är inte straffmyndig, så ni kan lika gärna skicka hem mig på en gång. Du får inte åka hem. Du sa att du skulle skjuta Bilal. Han gör det allt rätt. Jag är ingen våld. Jag är ingen våld. Har missat honom. Skötte han sig verkligen? Hur ska du skydda mig? Kan inte skydda mig? Jag vet att den här sonen har bolag. Jalla, du ska in här! Det är gratt billig, kommandant. Det är du som sätts på sin 14-åringar. Bättre din än låter dem där.